Jag kommer aldrig ihåg vad de handlar om, drömmarna. Så är det med mig också för det mesta. Men den här drömmen i natten var så tydlig. Ja, så? Det var en liten flicka som kom och satte sig på min sängkant. Jaha. Sa att hon hette Cecilia och att hon var ett spöke. Så. Men det fick jag inte berätta för någon. Såg hon ut som ett spöke då? Nej, hon såg helt vanlig ut förutom att hon hade väldigt gamla kläder. Jaha. Men sjöng. Hon kunde låta som var flera hundra år gamla. Så sa hon att hon kanske skulle komma tillbaka en annan natt. Hur slutade det då? Det vet jag inte. Jag bara vaknade helt plötsligt. Så somna in, låt natten få väcka dina drömmar, låt drömmarna leva tills natten blir till dag. So